dags för Parapepp. Jag heter Johanna. Eva. Henry. Och vi har då tänkt att köra lite mer styrkebaserat pass idag. Där vi kommer jobba i 40 sekunders intervaller och vila 20 sekunder. Och Parapepp, för er som inte vet om det, det är digital träning. Så att vi kan träna tillsammans. Och kan ni inte träna med oss just nu, så kommer det passet att sparas ner så vi kan kolla på det i efterhand. Och det här passet är i samarbete med Sigma. Och Parapepp är möjligt tack vare medel från Radiohjälpen. Och glöm inte bort att dela det här klippet också så att fler får veta om att vi finns. Och ni vet gärna kommentera här under medan vi kör. Jag är redo, är ni redo? Då kör vi! Vi ska börja med, vi kan börja med att gå på stället idag. Så ska vi börja med en liten uppvärmning innan vi går igång på våran styrkedel. Så vi börjar med ungefär 5 minuter uppvärmning så vi blir varm i kroppen. Och sen så kör vi styrka. Och ni får jättegärna kommentera om ni hakar på oss och kör med oss just nu. Eller om ni har några bra träningstips som ni vill dela med er. Bra, vi stannar upp. Vi ska simma framåt. Stora rörelser. Börja med att värma upp lite armar och axlar. Så det är bara att haka på oss. Och vi kommer hålla på i cirka 15 minuter idag. Så det är bara att haka på oss. Snyggt! Vi kör lite ryggsim. Så vi rullar axlarna bakåt. Vi har 10 stycken med oss live. Hoppas ni tränar med oss. Värm upp. Vi kommer vara lite stelt nu på eftermiddagen. Bra, vi får igång rörligheten. Snyggt, lite till. Rullar vi bakåt. Så vi kommer köra alltså till ett mer styrkebaserat pass idag. Där vi kommer jobba i intervaller. 40 sekunder kör vi och så vilar vi 20 sekunder. Snyggt! Vi ska sträcka oss lite framåt. Och så drar vi upp skulderbladen bak. Snyggt. Dra isär skulderbladen. Dra ihop den där bak. Snyggt. Bra. Lite del, lite rörlighet nu. Bra. Känns det bra i era kroppar, Eva och Henke? Ja då, hyfsat. Hyfsat. Lite stelt. Det kommer nog igång snart. Ja, vi brukar göra det. Lite till. Några till. Två till. Kom igen. Sträck ut. Oj. Snyggt. Fortsätt lite rörlighet. Vi sträcker ovanför huvudet. Och så byter vi sida. Ska vi gunga lite. Snyggt. Byter sida. Byter. Kommer så rörliga efter det här. Byter sida. Ja, som sagt, kan ni inte träna med oss live just nu, så kommer passet sparas ner. Så ni kan kolla på det i efterhand. Är vi på här? Kom igen. Ja, det ser jag. Snyggt! Vi kickar i rumpan, en i taget. Snyggt! Går vi igång med benen, kommer jobba med dem idag. Ska vi lägga på ett litet klapp också som vi brukar göra. Snyggt! Bra jobb! Kom igen! Klappa in den här bomban. Snyggt! Vi twistar lite grann och pulsar lite grann. Bra!
kika lite med oss. Nej, bra. Vi ska kicka i rumpan en gång till. Kan lägga på ett klapp så det låser vidare, va? Ja. Nej, bra. Kom igen. Nu ska vi bli varma så vi bara kan köra på sen på styrkedelen. Nej, bra. Vi twistar sista innan vi ska dra igång. Skaka lite rumpa, det är bra, Henke. Vi lägger på armarna. Hela kroppen. Lite, lite till. Snyggt! Är ni varma? Ja. Bra, vi kan skaka loss lite benen. Bra, då tänker jag att vi går igenom de fem övningarna vi ska köra. Och sen så kör vi. Den första övningen, då är det benböj. Det finns två olika versioner. Antingen vanliga, vi bara går ner. Upp. Ner. Upp. Vill man ha lite mer utmaning, då går man ner och så gungar man en gång. Och så ställer man sig. Gungar. Och ställer sig. Det är första övningen. Andra övningen kommer vi jobba med axlarna. Där vi armarna rakt ut. Och så jobbar vi i cirklar. Vi snurrar. Snyggt. Övning nummer två. Övning nummer tre. Då ska vi, om ni har en vägg hemma, ställa oss i jägarvila. Har man ingen vägg, då står man bara utan. Nummer fyra, då ska vi ner på golvet och cykla. Vill ni visa, Eva och Enke? Så kan jag vinkla ner våran kamera. Så får du cykla. Precis, sträcker ut benen och växlar. Snyggt. Kan du ställa upp igen. Det var övning nummer fyra. Och den sista övningen, lite mer puls. Då åker vi skidor. Eva, precis, klar om att gå upp efter ben. Eller om man vill twista. Snyggt! Då har vi gått igenom alla fem övningarna. Då börjar vi med den första. Då var det benböj, antingen vanliga eller med gung. Så vi jobbar i 40 sekunder och så vilar vi i 20. Så jag håller koll på tiden så det är bara att köra på. Är ni redo? Yes. Klara, värdiga, kör! Ner upp. Eller med gung. Man väljer själv. Eller båda delarna. Exakt. Och man vill köra varannan. Helt rätt. Man hittar... Vi har 15 personer som är med oss just nu och gör. Eller tittar. Förhoppningsvis gör de med oss också. Det är bra. Halva tiden nu. Kom igen. Jobba på. I bara fem övningar. Kom igen. 10 sekunder kvar nu. Snyggt jobbat. Kom igen. Starka ben. 3, 2, 1. Och vila. Skakar vi loss våra ben. Då ska vi sen jobba med armarna, axlarna. När vi vilar lite. Vi tjuvar. Så då väljer man tempo. Snabbare, lite jobbigare. Då kör vi. 3, 2, 1. Och kör. Kom igen, nu ska axlarna få jobba. Runda cirklar. André Nilsson säger hej till oss. Hej, hej. Hej på dig. Hoppas du är med och kör. Det är bra. Halva tiden nu, kom igen. Vi snurrar på. Det är bra, det ska kännas nu med axlarna. Känns det era? Känns det mina också. Hej, bra. Kom igen. 10 sekunder kvar nu bara. 3, 2, 1. Och vila. Då skakar vi loss våra axlar. Då är det jägarvilan. Så väljer man själv. Man står mot en vägg eller utan vägg. 10 sekunder kvar. Kör om 5 sekunder. 3, 2, 1. Och så går vi ner. Om man är så djupt man känner att man orkar. Det är jobbigt, då går man bara upp lite grann. Man kan gå upp och ner också. Det är bra. Starka ben. Och varför? Tack André, han tyckte jag så vältränad ut. Det var bra ljus här inne. 10 sekunder kvar. Det bränner. Det ska brännas. Så
skakar i mina ben också. 5 sekunder kvar, kom igen! 3, 2, 1, upp! Snyggt! Då var det cykla. Ni fixar den så sköter jag kameran. Så Eva kan backa bak lite grann. Ja. Där, snyggt. Då får ni vila lite. Ja. 3, 2, 1 och kör! Precis, vi sträcker ut benen. Bra. Snyggt. Kom igen. Jättebra jobbat. Och vi spänner magen. Sträcker ut och tillbaka. Snyggt. Kom igen. Härligt jobbat. Näst sista övningen. Bra. Kom igen. 12 sekunder kvar. Kom igen. Du ska brännas i magen. Bra jobbat. Lite till. 3, 2, 1. Och snyggt. Bra, då har vi bara en övning kvar. Innan lite vila så gör vi samma sak igen. Då är det skidåkning eller twist. Ni är redo? Yes. Vi kör då. 3, 2, 1 och kör. Kom igen. Vi är ute i skidspåret. Snön kommer förhoppningsvis snart. I Östersund i alla fall. Bra jobbat. Snyggt tänkare. Bra tempo, Eva. Kom igen. Alla tiden har gått redan. Bra, jag går över på en twist här. Henke hakar på. Kom igen. Sista 7 sekunderna. Lite mer. 3, 2, 1. Och vila. Snyggt. Vila lite grann. Hämtar andan. Så kör vi på ett varv till. Låter det bra? Nej. Vi orkar. Nu är vi uppvärmda och nu vet vi hur det går till. Så nu kan vi sätta på växel nummer 2. Ja. Snyggt! Är ni redo på att köra nummer 2? Yes! Henke redo? Tummen upp, vi ska skaka loss lite grann. Kommer du ihåg vad första övningen var? Timon. En böj. Är ni redo? Ja. Klara, värdiga, kör! Samtidigt man har gung eller bara vanliga. Eller blanda. Vad som känns bäst. Kom igen! Kör vi ett varv till och sen är vi klar. 10 minuter styrketräning på hela kroppen. Och lite kondition på slutet. Bra jobbat. Kom igen. Hoppas någon hakar på och tränar med oss. Glöm inte bort att dela det här klippet. Folk vet om att det finns. Jag vill kommentera era bästa träningstips. Och där vilar vi. Nästa, precis, var cirklarna. Men vi vilar lite först. Hämtar andan, skakar oss. Är ni redo? Yes. Då kör vi. 3, 2, 1. Och kör cirklar, kom igen. Runda, stora cirklar. Bra jobbat, kom igen. Vi håller i. Ska brännas i axlarna nu. Kom igen. Sista gång. Nu har vi 20 stycken med oss live. Vi kör ett styrkebaserat pass idag. Vi jobbar intervaller. Vi kör 40 sekunder och vilar 40. 8 sekunder kvar. Kom igen. Vi håller i. 3, 2, 1 och vila. Snyggt. Då har vi ju bendödaren, jägarvilan. Och då är det jättebra att köra utan vägg om man vill det också. Då kör vi om 5 sekunder. 3, 2, 1 och så går vi ner. Så låtsas vi att vi sitter. Ja, vad ska vi låtsas? Mästarnas mästare.
men bra. Och är det jobbigt att man börjar gå upp lite grann, vila benen lite. Annars sitter man i sin lilla stol, spänner magen. Om man vill kan man testa hemma och se hur länge man kan stå här. 10 sekunder kvar, kom igen, kom igen. Fast det bränner så håller vi kvar här. 3, 2, 1. Och vila. Snyggt. Jag var ner, slår ju ner på golvet. Ska vi köra lite magträning när vi ska ut och cykla. Och det här är näst sista övningen. Sen är vi klar. 3, 2, 1. Och kör, kom igen, kom igen. Nej, snyggt jobbat Eva Enke. Kom igen, kom igen. Spänn magen, ut och sträck. Nej, bra jobbat. Kom igen, kom igen. Snyggt Eva, bra Enke. Halva tiden, kom igen, kom igen. Näst sista övningen. Sen blir lite kondition. 10 sekunder kvar, håll i, håll i, håll i. Härligt. 5 sekunder kvar. 3, 2, 1. Och vila. Bra. Nu är sista övningen kvar. Lite kondition. Skidåkning eller twist. Eller kombo. Eller kombo, precis. Är ni redo? Sista rycket. Tar vi ut det sista vi har. Ja. 3, 2, 1. Och kör, kom igen. Nu jäklar, kör min sista. Bra jobbat, kom igen, kom igen, kom igen. Sista nu. Håller vi. Halva tiden, jag går över och twistar. Enkel haka på. Bra jobbat, kom igen, kom igen. Sista nu. Styrkebaserad pass. Så hoppas ni åker med då. Vi syns! Adjö. Adjö.